hit till IFU Arena i Uppsala har den mesta innebandy hittat i år. Men det är inte bara lagen i Svenska Superligan och alla barn och ungdomar som spelar här, utan det finns lite andra konstellationer också. En av dem är det som spelas just nu bakom mig. Det är några äldre herrar kan vi säga från FPC Uppsala som träffas en gång i veckan under vardagar och spelar tillsammans. Det här startade som ett projekt förra året och det var främst till för tränare och föräldrar i klubben för att man skulle lära känna varandra lite bättre. Men nu är det vuxit, nu är det även vänner och bekanta som är med och det märks att det är populärt verkligen. Vi ska prata med lirarna här bakom mig om vad det är som gör att de kommer hit och spelar innebandy tillsammans. Det är så vansinnigt roligt att spela fortfarande och det är det som är anledningen. Jag är ledare också för ett gäng 04, Uppsalas, FBC Uppsalas P04 och jag tycker fortfarande är jättebra att spela. Och dessutom är det så att jag har Korpen premiär på måndag, så nu gäller det att få den sista träningspassen med klubbaboll. Så är det. Med de här andra spelarna då, hur funkar det? Är det på en bra nivå tycker du eller? Du menar det här ja? Ja, jag tycker det är bra för att vi håller oss till reglerna som ledare så man vet vad som gäller. Inga slag, en bra nivå. Vi byter, vi springer, vi kämpar. Jag tycker det är en bra nivå, en bra motionsnivå helt enkelt. Men det är fortfarande så här, vi håller oss till reglerna så att det inte blir några skador. Det är viktigt, så är det. Vi pratar om ett livslångt idrottande. Vad är livslångt idrottande för dig? Ja, det är kunna idrotta hela livet med något som är kul. Ungefär som jag nu, vid 46 års ålder så lirar jag fortfarande innebandy. Jag hittade den första klubban någon gång 1979. Tycker fortfarande hur kul som helst, så det tycker jag väl är en bra definition. Jag har lirat med de som är strax över 70 och har varit ganska bra ändå. Så jag hoppas på att hålla i tills dess. Andreas, det var du som drog igång allting. Berätta, varför gjorde du det? Jag ville att det skulle bli en gemensam möjlighet för ledare och tränare i FBC Uppsala att träffas och lira. Sådana som kanske har spelat förut men lagt av. Eller aldrig spelat och få prova på. Också föräldrar för att de skulle få en större förståelse för vad deras barn håller på med och hur svårt det kanske är. För lite äldre spelare som kommer in så här, hur lätt eller svårt är det att starta med innebandy? Ja, vi har ju några som inte har spelat tidigare och det är klart att det kan gå lite fort ibland. För det, även fast folk är gamla så har många spelat på ganska hög nivå. Och bollkänslan sitter där, sen att inte tempot i fötterna finns. Men vi anpassar oss, alla får med att lira så det, man gör så gott man kan. Varje onsdagskväll kommer runt 15 spelare ner till hallen. Och precis som Andreas Räkninge säger så skiljer sig nivån mellan spelarna. Vissa har verkligen bollkänsla, medan andra är nybörjare. En som också är med och spelar och alltid är yngst på planen är FBC Uppsalas marknadsansvariga och damjuniortränare Johan Good. Och han understryker att åldern inte spelar någon roll när väl spelet är igång. De dominerar ju stort första halvtimmen, sen börjar de pika liksom. Då får vi, jag önskar ju haft lite vassa kondition som man kunde springa runt om, men ja, de är duktiga så det är jättekul. Det här konceptet verkar väldigt lyckat i FBC Uppsala, varför det tror du? Ja, det kom sig ganska naturligt när vi drog igång liksom, det blev en kul grej att dels kom man ner och leda lite bandy. Men även så var det ett bra forum eftersom många ledare här så det är naturligt att man kollar igenom hur många bollar du kanske kan få mig eftersom jag har många över. Liksom. Och ska vi ha en träningsmatch eller köra en träning tillsammans? Eller liksom ett bra forum och liksom jäkligt kul samtidigt. Och vi i föreningen får liksom träffa varandra. Otroligt bra, för vi träffas och kan diskutera sporten också. Utbyta erfarenheter som ledare i ett sammanhang. Prata spelarutveckling, ledarskap, coaching. Det är fantastiskt bra. Och i matchsituationer, det är det att vi är ansträngda när vi gör det. Så vi har en insyn i hur det är att coacha killarna. När de kanske har spelat en cup sista dagen, man är inne på tredje matchen. Ja, man måste tänka sig in i de situationerna också. Och det är lite fight här också, eller hur? Oh ja, här är prestige som bara den. Så är det ju. Till de andra som funderar på något liknande, vad kan du ge för tips då för att sätta igång en sån här verksamhet? Ja, låt se till att få en tid. Det är väl det svåra till att börja med idag. Det är svårt att få halvtider. Det blir sena tider oftast, men det funkar ju för många föräldrar och jobbar, så det tycker jag är skönt att kunna idrotta lite senare på kvällen. Jag skulle säga ta kontakt med styrelsen. Be dem göra ett större utskick via en hemsida där man kanske når alla lag och berätta vad som är på gång. Ge det tid. Det kommer ta ett tag förmodligen innan folk hittar dit. Men gneta på, sen till slut så
så blir det tillräckligt med folk.